Tjena, tjena, tjena. Det är november 2020 och det är dags för världen att slå igen. Allt fler kommer bli hemmasittande och passiva. Och när vi blir hemmasittande och passivare så tenderar hjärnan också att bli det och allting som inrymmer den. Det blir väldigt lätt att vi tittar antingen framåt eller bakåt och ofta ängslas kring det. Vi glömmer ju bort att se allting på sidan om oss. Så jag tänkte ge dig en övning som kompletterar alla fysiska rörelser som tenderar att gå fram och tillbaka, som när du är ute och promenerar eller du är ute och springer eller när du sitter och cyklar. Den här övningen kan du sedan skala upp med tankar som du också kan använda i din vardag. Och det jag pratar om är rotationer. Och vi ska titta på basövningar som vi sen skalar upp med gummiband och i en draghiss som du hittar på gymmet. Så om vi börjar med draghissen så handlar det om i sin enkelhet att du bara ställer dig bredbent, drar ner axlarna lite och sen roterar. Se bara till att vrida över kroppen med kontroll på höften. Att den rör sig lite, det är förmodligen bara sunt. Men om du svänger med höften lika mycket som du svänger med axlarna, då blir det mer en statisk övning. Där du belastar lederna kring knä och fotled. Så se till att du har en lite sittande position. Spänn i magen. Lite spänd rumpa. Och se till att vrida mer på överkroppen. Sen kan du välja att ta kopplingen högt upp. Eller om du har en sån här fiffig maskin som jag har på min PT-studio. Kan du sänka den och ta den i mitten och göra rotationerna. Kan du också sänka den. Ända ner. Och göra den nerifrån. Samma tanke, samma regel. Och har du väl förstått det så vet du hur du ska använda gummibanden. Du kan sätta dem i ett dörrhandtag. Du kan också gå ner på länken här nere. Så du kommer till refit.se där de säljer alla de här gummibanden som jag använder. Och också har ett fäste som du kan klämma i dörren. Utan att det blir märken eller behöver borra eller någonting. Så kan du flytta det fästet lite var du vill och träna. Men övningen är densamma. Du vrider och roterar. Och har du tagit till dig den och vill addera höft och rumpa. Gå ner. Stå i utfallssteg och vrid. Antingen vrider du över främre benet eller så vrider du över bortre. Små skillnader beror lite på hur du vill aktivera. Men när du bara är ute efter att kompensera din passivitet nu när du blir isolerad, varierar det. Och reflektionen, den här lite filosofiska reflektionen, det är just det. Att när du kompenserar din passivitet, hamna inte bara i fram- och tillbaka rörelser. De är bra. Men vi har väldigt mycket behov av det som gör att vi rör oss sidleds. Så temat i det här klippet, rotera. Draghissar, gummiband, använd höft, rumpa, insida, utsida, roteringar. Se till att få det gjort. Och tänker du inte köra stenhårt så kan du faktiskt göra det här varje dag. Jag skulle till och med kunna tänka mig att du gör det lite innan lunch och lite efter lunch. Bara för att få till allt det här som vi vet genom nervsystemet går upp till hjärnan. Och skapa processer som ger dig bättre förutsättningar att tänka positivt. För det behöver vi nu. Reflektera gärna på klippet här nere. Dela det till dem som du tycker behöver det. Så syns vi i ett klipp snart igen. Ha bra, hej då.